Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel. Dagens film är The Brothers Grimm. Filmen i korthet. Wilhelm och Jakob Grimm är bluffmakare som jagar påhittade monster i iscensatta skådespel för att få pengar från vidskepligt folk. De tillfångatas av Napoleons ockupationsmakt och beordras av generalguvernören Delaton att utreda några konstiga försvinnanden i Marbaden. Något som snart visar sig långt mer övernaturligt än något de kunna titta på. Ja, men det är bra summerat. Jag tycker det var en fantastiskt rolig film och spännande. Jag trodde först jag inte hade sett den här filmen, men när de började med bluffmakarna i bilden där, då såg jag, just ja, den här filmen. Men jag hade helt glömt bort att jag sett den. Nej, men det är ju intressant att de använder sig av metoder för att kunna få fram deras bluffmakeri genom men så här använder vi mot de här magiska väsena för att ta koll på dem. Och så sen att de lyckas få fram tillsammans med de som får hjälp av att få fram musiken med allting. Och det är ju roligt att de ser ju till så att offren, det är de som betalar för all utrustning för att bygga de här spöken också. De skriver ju upp allt de behöver Så är det en häxa men då behöver de här grejerna för att bygga häxan. Det tycker jag är väldigt roligt. Det är komiskt. Det är snyggt hur det är upplagt i filmen med vad ska man säga, hur de har byggt upp den här världen. Stöter på alla de här små sakerna från kända sagor. Små detaljer som att både stort och smått. Så att man känner igen det från sagorna. Ja, vi har ju Hans och Greta. Och de använder så här av bröd för att de inte ska gå vilse. Men de hittar inget pepparkakshus, tyvärr. Rödluvan tas av vargen och så vidare och så vidare. Ja. Men då är det ju också lite antytt där på slutet att bröderna använder sina upplevelser från den här filmen då. Att skriva sina sagor sen. Att de slutar med sitt bluffmakeri och börjar skriva sagor. Nej, men det är kul att se med Hans och Greta att det failar ju med brödsmulorna med tanke på att kråkorna äter upp alla smulor som de lägger ner. Så det slutar ju med att de går vilse ändå Jag gillar animationen på varulven om man säger så. Ja visst, han fälls ihop nästan. Ja. Som en transformer nästan. Det är exakt det är. Det är en transformer. Huvudet far bak och så far människohuvud ut. Och så har han typ benen kvar en stund och sen blir det människoben. Det är komiskt men det är ändå snyggt på något sätt. Viks ihop och fälls ut. Ja. Det är mycket såna här väldigt komiska animationer tycker jag. Och så har vi ju lerpölen som lever. Ja, det är verkligen speciella effekter. Vi ska påpeka det att det här är en Terry Gilliam-film och han har ju en väldigt speciell estetik. Samarbete med vad heter han? Han som filmar här. Att köra ett speciellt kameraarbete och att ha att man bygger upp de här miljöerna. Väldigt fantasifulla specialeffekter och kostymdesign och väldigt utsvävat och sagolikt då. Och då har man ju såna väldigt surrealistiska, bizarra scener som det här med lergubben och hästen och det här. Att det är väldigt Hästen var verkligen, den var lite vidrig tycker jag. Med spindlar som kommer ut ur munnen och så fånga in barnet. Sen äter hästen upp barnet. Levande. Jag tänkte, när det kommer till filmning, är
Cinematography, va? Ja, precis. Ja. Det är av Newton Thomas Sigel. Ja, precis. Jag skrev ner namnet här men jag kan inte läsa den i mina anteckningar för att jag har en sån handstil. Ja, men jag tänker det är ju också intressant med den där lerpölen som sen blir liksom en pepparkaka. Som sen börjar smaka på sig själv. I'm tasting good. Ja. Ja, jag tycker det är en sån bra scen. Jag tycker det var en av högpunkterna i den här filmen. Vad var han hette, han som typ var efter dem hela tiden och satte lite grann käppar i hjulet för dem när de försökte jobba för att hitta de här barnen och allting. Ja, vad tänker du då på för figur? Ja, men galningen, tortyrmästaren. Ja. Mercurio Cavaldi. Ja, Cavaldi. Ja. Peter Stormare som får spexa och köra på som han brukar. Nej, men han var ju liksom lite jobbig där liksom många gånger under scenens gång när de liksom försökte att ta sig in i skogen för att göra det de skulle göra. Och så sedan så var han där och band fast dem lite allt möjligt. Så det var ju liksom en intressant karaktär. Ja, han ska ju liksom övervaka dem. Han är ju utskickad av generalen där. Ja, det är bra samspel mellan skådespelarna. Vi har ju Matt Damon och Heath Ledger som ska spela bröder då. Och de har en bra dynamik. Jag tycker det är roligt att se Lena Headey som den här jägaren. Angelica. Jag gillar ju hennes karaktär med tanke på att när de ska ta hjälp av det de tror är en man. Alltså, sen så visar det sig att det är ju dottern till han som har varit borta ett tag. Varulven, ja. Och så sen att hon kan se igenom deras lögner och allting. Så det är ju, hon spelar ju sin roll bra. Ja, det är en intressant roll för att hon har en unik expertis där. Att hon lever mycket i skogen och kan de här gamla historierna och det här. Att det, ja, jag kan tycka att hon har en roll som byggs upp på ett väldigt bra sätt. Sen att hon placeras i en roll sen där hon ska tas till fånga och är liksom... Damsel in distress. Ja, precis. Det går lite emot den karaktär som de har byggt upp. Och det kan jag tycka är lite av ett misstag faktiskt. Men jag förstår ju varför liksom. Det ska vara dramatiskt och det ska vara liksom så, ja. En poäng på det. Och det är väl den enda anledningen varför det hände var ju för att hon fick reda på att varulven var hennes far. Så det blir som en chock. Så där liksom hamnade hon i underläge. Och för att Jacob råkade putta henne då när han ska försöka hjälpa henne. Ja, precis. Men jag tänker just i sättet som man berättar historien. Hur man har lagt upp och byggt upp en karaktär. Jo. Att man ändrar nästan riktning där. Men jag förstår liksom historiemässigt hur flödet ska gå liksom. Ja. Det funkar ju det de har gjort. Ja, precis. Det gör det. Inget ont om det. Jag tycker bara det är en vinkel som man kanske kunde gjort annorlunda. Ja. Jo, vi har Jonathan Pryce också som den här generalen då. Han har ju också samarbetat med Terry Gilliam med Brasil. Och en av bröderna Grimms medarbetare spelas av Mackenzie Crook. Och både Pryce och Crook var med i Pirates of the Caribbean också. Jag tyckte jag kände igen dem. Det är en intressant detalj där därför att tanken var att Johnny Depp skulle vara med som en av bröderna. Jo, det kan jag säga faktiskt. Men då tyckte en av Weinstein-bröderna här att det var Johnny Depp var inte känd nog. Det var skådespelare och typ halvvägs genom filmningsprocessen så kom ju Pirates of the Caribbean ut och då fick ju Weinstein äta sin hatt liksom. Ja. Ja, det var ett misstag av honom. Men kan också vara bra eftersom att han höll på med Pirates of the Caribbean istället. Men han hade definitivt kunnat passa i en roll som en av bröderna.
För det hade blivit lite grann som... Är det Sleepy Hollows den heter? Ja, visst ja. Den var också riktigt bra. Jag minns att gjorde vi en podd på den. Jag tror inte vi har gjort ett avsnitt på den här. Nej, det var innan, ja. Det var innan vi började spela in det här. Typiskt. Bra film. Mm. Sen vad det gäller andra skådespelare så tänkte jag på att det är Monica Bellucci som är den här häxdrottningen. Och hon har ju en roll där liksom som är nästan lite typisk för henne. Att mycket av rollerna som hon får göra är liksom att hon får mest bara vara snygg och klä upp sig. Vilket det Kan vara lite tråkigt kanske, men... Nej, men det kanske man hade kunnat gjort lite mer av faktiskt. Nej, men det är väl också lite komiskt att hon får vara roten till all ondska som styr allting som händer. Hon passar i rollen, det gör hon. Jag gillar ju custom design och sådana saker. Det är väldigt snyggt gjort. Väldigt bra uppbyggd värld. Ja, du har ju en situation där att det är tidigt 1800-tal. Och det ska det ju se ut så då med kläder och miljöer och allting. Sen har de lite excentriska idéer där också med franska adelns liksom överdrivna kläder och ja, den här fake-rustningen som bröderna har byggt. Ja, det är väl tanken att det ska vara typ speglar eller någonting. Ja, det ska se magiskt ut. Ja, precis. Så att det är en lite intressant design där också. Skinande rustning liksom. De kommer där och hjälper och räddar folk i nöden. Ja, det är väl en typisk brigandinrustning som är liksom blankpolerad på väldigt speciellt sätt med några extra bitar på så att det ska liksom... Jag gillar ju den här... De har ju några intressanta tortyrmetoder som de använder sig av. Med någon skumborr och sen samtidigt så har de ett gäng som spelar violiner bara för att det ska tysta ner när folk skriker där nere. Mm. Det var faktiskt väldigt komiskt. Och väldigt mörkt, måste jag säga. Ja, det är väldigt Harry Gilliam om man säger så, den scenen. Det är alltid en musiker i närheten. Musika! Sen är det någon som spelar. Var kommer musikern ifrån? Eller det här extrema spottandet. Där de säger liksom cursed. Mm. Hela byn bara börjar spotta. Spot on. Ha! Och helt underbar musik tycker jag. Får lite utav en begravningskänsla i stämningen i musiken. I main themet som man hör i början och i slutet typ. Och så är den lite i bakgrunden under filmens gång. Ja, den mollgången här liksom. Ja. Passar ju bra när det ska vara liksom lite dramatiskt så drar de på liksom med all orkestermusik så att det är väldigt stämningsfullt. Jag läser här att Robin Williams skulle ha ursprungligen ha spelat Cavaldi. Men han hoppade av. Och Nicole Kidman skulle ha varit häxdrottningen. Okej. Filmades i Tjeckien för övrigt. Tänkte, vad är det som skulle kunna ha gjorts bättre och övriga tankar? Ja, det var ju det här som Johannes sa med kvinnliga huvudrollen där. Att hon inte skulle ha varit en damsel in distress. De hade kunnat skriva det bättre. Och det håller jag med om. Det hade varit bättre om hon hade fått en lite större roll i slutet. Definitivt. Ja, en sak som jag reagerade på var att häxdrottningen har levt i 500 år. Men det kan inte stämma rent matematiskt. Hon var drottning till kung Childeric den första. Som då skulle åldern åtminstone vara 800 år fel. Oj. Ja, det är en liten misskalkylation. Ja. Kan inte riktigt komma på vad som skulle kunna ändrats. För jag gillar ju allting. Allt ifrån effekter och det ena och det andra. Så att det är ingenting som jag kan tänka skulle kunna gjorts bättre. Jag kan tänka mig att de skulle kunna haft lite mer fokus på i början av filmen när man får se när de är barn.
Där man får se att de är fattiga och deras syster är sjuk. Lite längre utdraget på det. Ja visst, det är en väldigt kort scen som ändå ska etablera någonting som är väldigt viktigt. Ja. För då är det ju liksom att han, vad ska man säga, det är ju grunden till sagan om Jack och Björnskälken, att han har bytt deras ko mot så kallat magiska bönor och allting har bara gått åt helsike. Liksom att det är en dramatisk scen som hade kunnat byggts upp mycket mer. Jag tycker det är missat att man tog bort för mycket av det där. De klipp för fort från att de är barn till att nu är de. Kanske ta ett par minuter hur systern är sjuk. Han måste ut på byn och liksom möta någon skum person och kommer hem. Jag är så glad och så allting går så fel. Och så. För det är ju faktiskt ett trauma för hans karaktär. Som han sen liksom måste liksom... Han känner att han måste göra bot för det. Och det är något som kommer upp ett par gånger senare i filmen. Liksom att det är en drivande kraft för honom som etableras på ett väldigt snabbt och klumpigt sätt. Och det är inget han kan glömma för att hans bror påminner om honom hela tiden. Men sagt, det borde de ha förlängt så det blir lite mer dramatiskt. För de förstör hela den känslan, tycker jag. En stor del av hans karaktär försvinner. Det är klart det funkar ju utan, men det känns som att det blir som lite tomt. Jag förstår ju att det är mycket som måste klippas i en film, men alltså det är ändå något som... Det krävs inte många sekunder för att liksom etablera någonting på ett snyggare sätt. Kan ni inte komma på något mer om inte ni har något så att... Nej, jag kom faktiskt inte på något mer. Ganska nöjd så. Då är det väl eventuella idéer till nästa gång. Ja, alltså utöver de här science fiction-filmerna som vi har bollat lite, så tänker jag att det finns ju fler såna här monsterjägarfilmer. Och då har jag ju den här Hans och Greta-filmen, men också Van Helsing. Van Helsing. Hans och Greta, är inte det också som en actionfilm? Ja, precis. Ja. Jag tror jag har sett den. Vagt minne av den också. Det hade varit kul att se den igen. Ja, det som jag sagt förut, liksom, att det är ju den här generationen av underworld-film. Liksom, att du klämmer in snygga människor i läderdräkter och de ska slåss mot odjur. Det var väl 2 filmer. En den där actionfilm och sen har vi en horrorfilm liksom med Hans och Greta. Där Greta blev häxan i slutet. Ja, just det. Den är också rätt intressant. Men det var ju den som jag såg med fandubbningen som liksom, this is bullshit. Det här är gödsel. Underbart. Fantastiskt. Och så sen innan årets slut så hade det varit kul om vi skulle kunna trycka in Mad Max Road Warrior. Det kan ju vara lite kul för er som har varit med från början, så får ni äntligen få veta vad vi tycker om den. Så att jag tänkte om det inte är något mer så kan jag önska er hej och gör för den här gången. Tack för mig. Ja, tack.